Ja, men precis. Och ibland så sviker ju vädret oss, som här idag i Olofström. Då smakar ju fågel med en resa till solen. Ja, men nu är vi på väg till Kurt och Siv. De ska få packa resväskan och ut och resa. Vad trevligt. Jag heter Putte Nelson. Jag kommer från Postkodlotteriet. Hej. Kul att se dig. Hej. Jag heter Putte. Jag jobbar. Ja, vad trevligt. Jag jobbar där. Och du är en av våra vinnare den här gången. Och det tycker vi är superroligt. Ja. Aha, har vi vunnit eller något? Ja, men titta, känner du igen mig eller? Ja, jag gör det. Ja, jag kommer med glada nyheter, förstår du, Siv. Säger du det? Alltså, först skulle jag vilja hänga på er varsin krans. Yes, och en till dig, Kurt. Det är för att förstärka att ni är då två av våra vinnare. Så gillar ni att resa? Ja. Du gör det? Ja. Vad härligt. Senaste resmål, vart var det någonstans? Jag tror det var England. Och enligt våra noteringar, Kurt, så har du en lott. Och idag vinner man 15 000 kronor per lott. Mm. Att resa för oss vink, så jag säger grattis. Tack så hemskt mycket. Tack själv. Till dig, Siv, så har jag nämligen tre stycken. Ja, just det. Så totalt har ni fyra. Ja, så det här blir ju 45 000 till dig och 15 000 till dig. Så totalt sett, om ni har gemensam ekonomi, så pratar vi ju 60 000 att resa för. Ja, det var inte roligt. Du, tack för att du med lotteriet. Tack så mycket. Trevlig resa. Hej då. Hej då. Trevlig resa vart du nu än blir. Ja, tack så mycket. Tack ska ni ha. Hoppas att vi ses igen. Välkommen. Ja. Ja, nu hörni, nu ska vi träffa Lars. Han är en av våra vinnare. Och vad Lars heter efternamn? Det står ju kanske på bilen där. Hej, jag söker Lars. Jag kommer från Postkodlotteriet. Ja, det säger jag. Eller hur? Får vi komma in? Ja, kom in. Tackar, tackar. Och julgran redan. Ja, vi gör det. Har du varit någonstans där du känner så här, wow, dit skulle vi åka tillbaka? Filippinerna? Ja. Okej. Okay. Du, nu är det ju så här, du har ju lite lotter hos oss. Jag säger grattis till 60 000 spänn och resa för oss vink. Ja, tackar. Jag har inte vågat känna efter än. Jag är fortfarande lite chockad.